Hej, Johan heter jag, polis. Jag är kanske inte känd på något sätt, utan det är väl då vissa följare man har som känner igen mig, kanske man skulle säga då, bättre än att säga att man är känd som. Men så är det i alla fall. Jag är 42 år gammal, jag jobbar som polis i Norrbotten i LPO Luleå-Boden, det vill säga lokalpolisområde Luleå-Boden. Bor i Boden med familj i vanlig villa. Och jag blev ombedd att prata lite grann om hur det är att jobba som polis. Eller vad man gör som polis och lite, som jag uppfattar, ganska fritt. Sommarprata nästan. Jag kommer inte att prata om hur tufft eller hur jobbigt det är, hur psykiskt påfrestande det är att jobba som polis. För det pratas det ganska mycket om, det är många som vet det. Det förstår man att poliser var med om saker och ting. Så det kommer jag inte ta upp överhuvudtaget. Däremot så kommer jag vilja prata lite grann om hur det är att jobba som polis utifrån de förutsättningar som vi har. Alltså inte själva ärendena som vi har, utan vad är det för arbetssituation vi har, oavsett, oaktat om det skulle vara då något arbete som vi måste göra eller utföra som polis. Oaktat om det är att bara jobba med trafikarbete, eller om det skulle vara att vi måste lämna dödsbud, eller om det skulle vara så att vi behöver gripa någon grovt kriminell person. Så har vi ett arbete som ställer krav på att vi ska vara på en viss plats med viss utrustning över en viss tid, och att vi sen så ska vi jobba treskift. Vad innebär det att jobba treskift? Treskift, att man jobbar dag, man jobbar kväll, man jobbar natt, och man jobbar osystematiskt så att säga. Man jobbar inte planerat, att man alltid ska jobba ett visst antal nätter eller sen ett visst antal kvällar och sen ett visst antal dagar, utan det där är ganska fritt upp till varje arbetstagare. Och utifrån det arbetsbehov som finns så ställer arbetet krav på att vi arbetar och täcker passen. Arbetslaget som finns då. Först och främst då lokalpolisområde Luleå-Boden, där det jobbar ett visst antal poliser. Och sen så finns det då i Norrbotten, finns det då Piteå, som är då från Piteå stad, från kusten och hela vägen upp till norska gränsen. Och så har du norra Lappland som är Gällivare, Kiruna och ett stort område runt omkring det. Och så har du östra Norrbotten som är då Pajala, Övertorne, Överkalix, Haparanda och Kalix. Och inom polisen så är det så att där har vi organiserat oss i just de här lokalpolisområdena. Och sen ett övergripande polisområde, Norrbotten. Och då har vi som uppdrag att vi ska täcka de listor som vi har att täcka. De pass som vi ska täcka tillsammans. Och det är väl en sak. Men hela den här biten med då, treskift har ju, det ger ju onekligen en vissa komplikationer när man jobbar i det här jobbet. Man sätter på sig sin utrustning. Man utgår exempelvis från Boden då. Har på sig sin uniform och har sin väska i bilen. Man har sin kollega som också har sin väska i bilen. Och så åker man ut och man tar så kallade radiojobb. Så när någon ringer in och behöver polisens hjälp så kommer vi dit. Och då skickar befälet som sitter nere i Umeå och sitter och tittar på kartan, och så dyker upp ett jobb någonstans och så måste jag åka dit och så måste jag utföra jobbet. Och det kan ju vara lite vad som helst. Det kan vara att kolla på en brand om man ska utröna ifall det har skett via någon olycka eller om det har skett på grund av brottslig gärning. Exempelvis. Och då man då har, man utgår från Boden och man har ett barn hemma som man då före man börjar på morgonen har skjutsat till dagis eller förskola eller någonting. Så
har man arbetstid och så slutar man en viss tid, om det är 14 eller 16 eller vad det nu kan vara för någonting, så planerar man då med förskolan att man ska hämta barnet då en, kanske en halvtimme efter det. Och som polis då kanske man då har familj förhoppningsvis, men man, det kan ju också vara så att man har varannan vecka, men det är många som är separerade nu för tiden, har barn varannan vecka och förväntas inte att man då ska hämta varannan vecka, och varannan vecka ska man också då den andra veckan ska då hämta barnet, ha fullt ansvar, så det är bara jag som hämtar på skolan, på förskolan. Så kan det vara. Så är situationen för många poliser i alla fall. Om jag då tar ett jobb som är 7 mil bort från Boden i obygden, i en stuga någonstans. Och det jobbet handlar om våld i nära relation. Det är en person som har slagit den andra personen som bor där. Ett par som möjligtvis då har någon sorts, oftast har de väl någon sorts missbruksbakgrund, men det kan ju vara även i andra situationer också. Men då måste man ju gripa den personen som man då misstänker för brott. Och är man då 7 mil från Boden någonstans och ska köra den personen för man har gripit den, då måste man köra till Luleå. Och Luleå ligger 4 mil från Boden ungefär. Och kör då 7 mil också först då från Boden och kommer ner till Luleå. Så kan man då vara, det kan ta ganska lång tid. Och i slutet av ett pass så har man då situationen när man inte alls slutar klockan 16. Utan jag kommer till stationen i Luleå klockan 16. Och då ska jag skriva in personen som jag har gripit. Och jag måste ju då få övertid för att jag har rapporterat, jag ska rapportera personen för att den har slagit en annan, misshandel. Personen sitter gripen, så jag måste skriva in, dokumentera de här tvångsmedlen. Det är ju rättssäkerhet, så klart det måste skrivas in. Nu påföljde bara att jag måste då ha, alltid ha en backup på min förskola. När jag åker till jobbet varje dag, ifall jag har ett barn som jag då har fullt ansvar för, så måste jag ha en plan B. Det är ingenting som, jag vet inte riktigt, det finns säkert några andra jobb som har samma situation, men de flesta jobb har liksom inte att det blir en situation i slutet av arbetspasset där jag måste stanna kvar i 2-3 timmar. Och nu i det här fallet som jag tog upp var det i och för sig bara rättssäkerheten, vilket man då kan flagga för och säga jag måste hämta mitt barn, och så kanske man kan snabba på vissa processer eller till och med lämna över till någon annan. Men så är det ju inte bara, så är det inte bara fallet. Man kan ju också hamna i en situation, en olycka eller vad som helst, ut och kör, vi jagar en bil. Risken att man skadar sig är ju inte jättehög som polis, men den är i alla fall högre än om man än i många andra yrken. Självklart så vet vi statistiken kring arbetsskador och arbetsolyckor, och där kan jag tycka att man borde ha ungefär samma tänk, att man har en plan B. Men jag rekommenderar alla poliser som jag pratar med som har barn att se till att de alltid har en plan B när de åker på jobb. Det är påfrestande att ha det där. Det är, man måste tänka på många sådana saker. Man måste också tänka på att man alltid kan bli skadad. Man kan alltid råka ut för någonting. Alla de här trauman som man har. Det kan ju räcka med att man åker på ett dödsfall som är nog pass ansträngande för en. Att man kanske inte är skickad att ta hand om barnen. Man kanske inte är skickad att göra mat, att laga mat och vara liksom en bra förälder för sina barn. Precis efter att man har varit totalsänkt, totalt nere i skosulorna någon timme tidigare. Man kanske också har varit i någon slagsmål för att man var tvungen att gripa en person och den personen svarar med våld. Och man är tvungen att använda våld, så man är helt uppjagad av adrenalin. Det är situationer som inte är helt ovanliga för poliser. Och det är sånt som jag inte tycker att man uppmärksammar speciellt mycket. Man pratar inte om de här sakerna. Det är värt att tänka på när man blir polis. Det är värt att fundera på. Det är värt att fatta att det är så det är. Jag skulle hävda att en bra polis fattar de här sakerna och sköter de här grejerna själv.
tar ansvar för sånt. Men det kommer alltid vara så att det kommer vara ansträngande för polisen, även om man har allting sånt där klart för sig och har fixat allting, så är det lite ansträngande. Yo, soldiers listen, we fight to overthrow the system. War for socialism, for Bolsheviks in prison. I hold the tech and give them some holier flesh than Christians. But don't forget the children, I hope for better living. Young soldiers, desire virgin, living inside this furnace. All windows covered with iron curtains. We're planning march, but we'll wait to invade December with biological silver suits like Mason Bethel. But at this rate, any war's fault will take forever. So I resurrect Karl Marx and Che Guevara. Will we escape together for all my soldiers in war like Paul Rowe? And fought with all hope when he lost, but no, he's still alive in lyrics and murder. Survived in spirit, we rise from barracks, guillotine every king on this side of Paris. Either the revolution or die to protect it. We can assure you the horrors of war are appalling. We have drawn swords and charged forward mauling. An anomaly of harmony, embarking on a calling. We would march until our falling and crawl until our stalling. Our generals had taught us to stomp through the bombings. And as we fought on strongly, these thoughts would harm me as I feasted on the flesh of the dead upon me. We are animals, cannibals, the mechanical red army. I refuse to lose my arm, defuse the bomb. I'm confused and harmed, mentally eluded strong. Don't need to remember who I was prior to this war shit. En annan lite märklig grej inom polisen, det är att vi har undantag för massvis med saker. Vi har undantag för att vi får köra bil fortare än alla andra. Och det är ju lagstadgat och det är ju, kan ju vara bra. Vi utnyttjar det som ett arbetsverktyg. Vi försöker att inte utnyttja det allt för mycket. I alla fall inte missbrukar det på något sätt. Det ska göras reglerat och det ska göras enligt reglerna för både god arbetsmiljö och för att kunna vara säkra för andra medborgare. Och när det gäller att köra bil och att köra våra tjänstefordon så är vi ju då märkligt nog då undantagna för sådana regler som vi samtidigt ska kontrollera andra yrkestrafikanter. Körtider. Inom polisen så är det inte fel att beordra en polispatrull. I alla fall inte utifrån reglerna som gäller. Alltså det finns arbetsmiljöaspekter och de kan jag ta upp också. Men, eller skulle vilja lyfta fram. Men det är inte fel regelmässigt att beordra en polispatrull att köra från Kalix i Norrbotten hela vägen ner med en person i bilen som ska till Uppsala för att de ska göra en, för att den här personen ska på en förhandling och sen direkt köra tillbaka. Det är enligt reglerna inte fel. Jag som skyddsombud som jag är så lyfter jag arbetsmiljöaspekten direkt och säger att det är olämpligt, men det är inte fel. Vi kan alltså köra 100 mil, stanna i några timmar, vila lite grann, skaka på benen, äta lite grann. Sen vända och köra hela vägen tillbaka 100 mil. Och då ha två personer som gör det, en patrull. Och det är inte enligt reglerna fel. Det kanske finns andra yrken som har likadant. Jag vet inte hur det är med ambulanser faktiskt, men jag har svårt att tro att de undantag som man har för polisen också gäller för andra yrken, andra verksamheter. Och vi är ju väldigt noga, vi är ju väldigt hårda med bedömningarna kring taxiverksamhet och annan yrkestrafik. Men konstigt nog är inte för oss själva. Vi kan köra bil hur länge som helst, vi kan vara på vägen och köra hur länge som helst. Vi kan köra i trängande fall, utryckning med blåljus i 150-200 km i timmen. I timmar utan att det är reglerat på något sätt. Där ska vi göra bedömningar själva som personer som andra yrken inte får göra egna bedömningar. Det är någon sorts vakuum där som jag har. Jag förstår ju varför man gör de här sakerna.
Och enda anledningen varför man inte har regler, varför man gör det, det är alltså att man inte har regler. Det är ju att det skulle kosta pengar. Det skulle kosta pengar ifall vi skulle ha regler som var likadana som för resten av samhället på poliser. Då skulle det kosta otroligt mycket pengar bara för att vi skulle behöva resurssätta polisen mycket bättre. Skulle vi ha samma regler som vi skulle ha för taxiverksamhet eller för frakt eller buss eller någon annan kollektivtrafik, så skulle det kosta mycket, mycket mera pengar. Och då äger ju staten också polisen, och då har man inte satt upp regler kring det här. Då kommer man ju undra, hur kan det här ske då? Hur kan det vara så att man inte har satt upp regler kring polisen? Och hur kan polisen få göra så här då? Hur kan vi inte ha kontroll på det? Hur kan det vara så att man utsätter både poliser och andra för en sån arbetsmiljö? Så att det blir potentiellt farligt, och det har ju hänt. Poliser har ju kört av vägen och krockat, och tyvärr även har vi haft hårdare, värre olyckor där poliser har dött till och med. Tragiskt nog. Inte bara för att man har kört för länge, men det har hänt. Om man kollar på polisverksamheten så, och jämför den med annan verksamhet, så det är en sak som slår mig. Det är vilken kontroll man har på polisen. Eller avsaknad av kontroll. Om man jämför med socialtjänsten, jag jämför med skolan, så har man huvudmän på kommunal nivå. Man har kommunal politiker som jobbar med, sitter i nämnder, som sitter i någon sorts utbildningsnämnd och en socialnämnd. Och man är då huvudman för socialtjänsten i den kommunen, och man är huvudman för skolan i den kommunen. Vi har andra myndigheter som har kontrollfunktioner i olika departement och även insynsråd, och man har granskningsnämnder och granskningsråd. För polisen skulle jag vilja hävda att det är den myndighet, i alla fall i den storlek, den kategori som polismyndigheten ändå måste sägas vara, där staten har minst insyn i form av politiker. Vi har alltså en väldigt stor andel tjänstemän som har kontroll över polisverksamheten, och jag vågar påstå att möjligtvis med undantag för militären så är vi den enda myndighet, eller den största myndighet, där politiker inte har inflytande över den dagliga verksamheten, över de månatliga beslut som sker, eller de årliga beslut som sker. Skulle det vara så att det hade varit politiker som hade varit huvudmän för polisen på lokal nivå, då tror inte jag att de politikerna skulle vilja sitta med huvudmannaskap, med ett arbetsmiljöansvar, och skicka poliser 100 mil till Uppsala från Kalix, och från Uppsala sen tillbaka direkt efter några timmar. Jag tror inte att det hade funkat på det sättet ifall man hade haft en politisk insyn inom polisen. Jämför med skolans värld, så sitter ju kommunpolitiker och har insyn och granskar och har ganska god insyn. Det finns nu, som sagt, med undantag för militären, så finns det ingen myndighet som politiker har så dålig insyn i som polisen. Och där klandrar inte jag politikerna. Det handlar ju inte om att enskilda politiker som jobbar med och försöker vara insatta inte är insatta. De kommer mycket väl insatta, men de har inte kontrollen över det. Jag vet ju, det är ganska många myndigheter som jag inte har koll på, självklart. Och jag
förstår väl att politiker inte har insyn eller kontroll på deras verksamheter heller, säger nu då. Någon kan ha en invändning kring det. Men polisens verksamhet är ändå så pass stor och så pass allvarlig att det vore klokt, tror jag, om politiker skulle ha en större insyn. Och anledningen till det, varför jag tror det, varför det skulle vara bra för verksamheten, det är för att då skulle man kräva bättre arbetsmiljö för poliser. Poliser är så pass utsatta, inte bara för att man stöter på våld, utan för att man utsätter sig för faror just när det gäller att köra bil, som jag ändå bedömer fortfarande vara den största risken för poliser idag. Trots de skjutningar och det problem som vi ändå har med grov brottslighet och den hotbild som alla poliser alltid har mot sig som mål för frustration eller för terrorbrott eller vad det nu är för någonting, så är ändå trafiken den arbetsmiljörisk som är störst, tror jag. Det finns invändningar att ta mot det här självklart, och man kan göra olika bedömningar och man kan vända och vrida på det där argumentet, men det är ändå en sammanfattad bild och statistik som säger att det är så. Det är trafiken där poliser allvarligt skadas mest. En annan orsak till olyckor är för övrigt internt när vi tränar, men det kanske inte är så allvarligt, förhoppningsvis i alla fall inte. Förutom när det spelas innebandy, vilket inte egentligen är en sport utan det är nog en arbetsmiljöskada på något sätt. Det som är bra med att ha politiker som är huvudmän för skola eller hela den kommunala verksamheten, det är ju att man ställer dem till svar, så gillar man inte deras arbete så byts de ut var fjärde år. Och på samma sätt så hade man kunnat ställa till svars, politiker till svars för polisens verksamhet på ett annat sätt ifall politiker hade varit närmare verksamheten. Och det är ju fortfarande det som poliser lyfter upp, att polisen har ingen bra arbetsmiljö. Och det är inte bara våldshotet som vi pratar om då, utan vi kanske pratar ännu mer egentligen om riskerna kring att köra bil. Men I need a vacation, just a toy maker's creation. There's rails, would you go off? It's the summer of pink. Can I get you a drink of ice cold Zap apple cider? Twitch a twitch a something's falling in the distance, hear it calling. It's a party, a birth anniversary. Grab the kitties from the nursery. Every pony, old and young, is gonna make it, is gonna come to the greatest party of my life. It's the summer of pink. What do you think? If there's whales, would you go on? För de som jag känner som har blivit poliser här i stan, man märker att de håller sig från att festa på samma sätt som de gjorde när de blev polis. Jag kommer att tänka sig att det är för att de blir äldre, men jag märker ju ändå att det på många jämnåriga ändå kan ta sig, kanske inte lika många bläckor på ett år, men man kan ta sig en bläcka i alla fall. Det är svårt att polis vara på ett ungefärligt sånt sätt som det sätt som man säger åt andra att de inte får vara. Vi säger åt folk utanför krogen att lugna ner dig nu, du är nu lite stör lite grann. Då kan inte vi vara sådana som är ute på krogen, utanför krogen, runt omkring matställen mitt i natten och vara högljudda och störa och dra upp stämningen. Även om det bara är på skoj, även om det bara är kul, så måste vi vara lite återhållsamma.
kanske lite trist, men det är en baksida som också bör beaktas om man ska tänka sig att bli polis. Mer privata fester har bjudit på märkliga fenomen, till exempel som att personer har lämnat festen för att de märker att här kommer jag som är polis. Och de vill inte vara på samma fest som en polis. De känner sig obekväma, de hatar poliser eller de kanske har knark på sig så de vill undvika att liksom bli misstänkta för något brott. Det är i alla fall vad jag har fått höra som förklaringar i efterhand, att jo, men det kan ha varit så att den här personen hade på sig lite någonting att röka och därför måste personen dra sig härifrån för att ville inte komma i den situationen. Jag ska inte säga att jag inte förstår det, men det är någonting som man märker väldigt uppenbart som polis. Alla andras reaktioner. Det är också så där när man kommer på festen så frågar de så här: hör du, de som är kvar på festen då alltså, gör något om vi dricker hembränt? Nu är väl du lugn med det där? Visst är du cool med att vi dricker lite hembränt? Visst är det lugnt? Du är väl samma gamla Johan som du var förut? För 10-15 år sedan, det är väl självklart, eller 20 år sedan. Det är väl klart att det fanns hembränt på fester. Det var ingenting som man reagerade över om man kommer från, i alla fall från en lite mindre by. Det är ingen, man har ingen reaktion kring det överhuvudtaget. Nu är det mindre hembränt på festerna och kanske lite mer röka på festerna. Det är i alla fall hur det har varit, hur det har sett ut i Uppsala och i Norrbotten sen de senaste 10 åren i alla fall, att man har sett otroligt mycket mer, vad ska man säga, medelsvensson knark. Kan man kalla det det? Kan man kalla Mariana för medelsvensson knark? Men ja, på något sätt. Man knarkar lite grann. Det är ingen som skjuter upp någon heroin eller drar en lina kokain, men det är ganska många som röker lite gräs ändå. Eller som när jag var i Uppsala när de frågade: det är väl lugnt om jag röker på här med dig? Nej, det är inte lugnt för om du röker på bredvid mig. På samma sätt som att det inte är lugnt att du stjäl lite grann om du går i en butik. Det är väl lugnt, du säger väl inte till någonting. Jag tänkte bara ta de här godispåsarna från butiken. Eller vad det nu kan vara för någonting. Och jag jämför väl inte brotten på mer sätt än att det är olagligt. Det är inte lugnt att du kör 120 på en 90-väg heller. Det är inte lugnt. Det är ju, böten kommer falla på dig på samma sätt. Men du sätter din poliskompis i en jävligt konstig situation när du utsätter den för sånt. Är det lugnt om du inte gör det du egentligen måste göra som polis? Du måste anmäla alla brott. Du måste sätta dit de kompisar eller inte kompisar, de som du kommer i kontakt med, ifall du ser någonting brottsligt. Och om du inte gör det så kan du klandras för någonting. Kan du åka dit för något typ av brott? I alla fall bli kritiserad eller vad det nu kan vara för någonting. Det kanske man kan komma undan med på något sätt. Det är så här att man inte får så hett om öronen. Men det känns för jävligt. Det kanske känns mer inom en själv än vad det värsta som kan hända, kanske någon säger. Ja, när det värsta som kan hända kanske inte är så farligt. Det kanske inte är det värsta som kan hända. Det är inte så farligt. Men det är inget roligt. Det är inget kul att behöva liksom förklara för alla att nej, du kan inte göra de här olagliga sakerna. Du kan inte köra lite bil lite onykter. Du säger väl ingenting. Kom igen. Jo, inte bara för att jag liksom, min egna moral tycker att det är för jävligt att du kör bil onykter. Men jag kommer att sätta dit dig ifall du kör bil onykter. Sen har vi en annan aspekt av det hela också. Det här med att vara polis och vara på fest. Det är alla frågor. Det är så otroligt intressant för folk i allmänhet att det finns någon på festen som är polis. Mycket trafikfrågor. Mycket mer än vad jag trodde det skulle vara.
Och så har vi alla andra som, hur funkar polisen-frågorna? Hur gör ni kring det här? Hur arbetar ni kring det här? Saker som man ibland kanske man vill avslöja och kanske vill prata om, men en hel del som man också inte ska prata om. Det gör ju att det blir lite drygt faktiskt, måste jag erkänna. Jag har mina nära vänner håller sig ifrån det där på ett ganska bra sätt, på ett smidigt sätt. Funkar det inte att vara polis i sin egen stad? Jo då, det funkar väl. Man får ändra sitt liv ganska mycket. Man får tänka på hur man är och sådär. Men det är vi ganska många vuxna som har fått göra på andra sidan. Vi är inte de enda som får göra det. Många som får tänka en, två och tre gånger på hur de är som vuxna. Tiden är förbi när man kunde göra vad som helst. Det kanske är en studentgrej egentligen.